På julstjärnan, bland stjärnor klara, bor Stål Henrik och supersnälla Silversara. De tar hand om sina barnbarn små och läser ur hjältedådsboken då och då. De berättar om när de hjälpte till att skaka om orden och hur skakningen spred sig över hela jorden. Men Stål Henrik ställde det hela till rätta och skurken fick straffet att sagor berätta. Skurkarna tränade sig starkare då, och på julstjärnan tränar även barnbarn små. Varför ska det vara så svårt att flytta saker med tankens kraft? Flytta på dig, tomte! Kunde inte jag fått någon enklare superkraft? Som att flyga eller något? Jag kommer nog aldrig bli superhjälte. När ger de mig min mantel? En sån har jag aldrig haft. Nu är jag bara lilla Nova. Jag är ingen superhjälte. Och tiden den går. Jag har vuxit långt. En centimeter till under denna sång. Men jag är ändå lilla Nova. Jag är ingen superhjälte. Jag är så svag. Det ska gå. Jag flyger och tränar i stjärnan. Aj. Du kanske också borde träna. Träna? På då? Ja, på att flyga. Jag kan flyga. Det är landningen jag inte stiger. Jag behöver bara komma upp en bit. Om mina barnbarn hade varit här, då hade jag kunnat visa dig ett annat Stål Henrik. Jaså, järn-Jerry. Vad skulle det vara då, om man får fråga? Hur man tar hand om barnbarn. Jag kan allt om det. Det är inte för inte som man kallar mig för supermorfar. Skulle jag, Stål Henrik, barnens superhjälte, behöva råd och stöd i hur man hanterar och tar hand om barnbarn? Nej, du järngärig, med mig som morfar så är barnen aldrig i fara. Alltså, inte. Här kommer jag! Åh! Vega! Jävlar! Snyggt, va? Aj. Ligg ner nu. Du måste vila. Men morfar, nu har jag sagt minst 100 gånger att jag mår superbra. Jag vill flyga igen. Men det är farligt, Vega. Du får inte klättra så högt upp. Det kan ske en olycka. Men...
Det är min plikt som morfar att se till att ni inte kommer till skada. Och jag vill vara en supermorfar. Det är du ju. Är jag? Det är såklart. Du är ju våran superdupermorfar. En superdupermorfar? Det ska jag komma ihåg och säga till Järjari nästa gång. Eller jag menar, nu ska ni få höra fortsättningen på mina äventyr som ung superhjälte. Vad säger ni om det? Ja, och Superstella Silversara. Hon var fantastisk. Hjärta hade tränat sina skurkar till att bli superskurkar. Nu var de redo för nästa steg i Operation Skrattfritt. Nå, vad är det de små liven skrattar åt? Puddkudde. Vad är det som är så roligt? The Fly Volante! Den nyblivne superskurken Klante Volante kom från en berömd lindansarfamilj. Men hur gör man om man är lindansare och samtidigt väldigt klantig? Så klantig att man inte ens tar sig upp på linan. Klantig som en clown. No. Vad är det de skrattar åt, Klante Volante? Jag vet inte. Jag har aldrig förstått vad det är som är så roligt. Vem var det som skrattade? Det var meningen. Jag hade glömt pulver bara. Det var också meningen. Det är en massa grejer jag har glömt här på golvet. Oj, vad mycket grejer det var här nere. Nu är det ena hittelådan nere. Vi skrattar inte här. Den som skrattar härnäst blir det synd om. Så, nu har jag hittat allt. Slå dig ner, Klante. Det där var väl ont, moster, att redas med pruttkudde. Nej, alltså det får aldrig vara elakt så det blir roligt. Ingenting för någonsin blir roligt, bara elakt. Inte roligt, bara elakt. Ingen får någonsin skratta här. Den som gör det kommer jag personligen att ta hand om. Och det blir inte roligt. Jag fick en genial idé. Vänta här. Jag skulle gå diska lite. Enligt schemat i köket där det är min tur att diska alla dagar i veckan. Det är verkligen fantastiskt att få lov att vara här på barnverket hos alla er förskräckliga skurkar. Jag förbrukar all hjälp jag kan få till att sluta väl snett. Säg gärna om ni har några tips till sånt som är elakt. Ett bra tips. Om man till exempel vill vara elak och inte orka diskar. Kan man förfalska schemat i köket? Genom att stryka över sitt eget namn. Och ersätta det med någon annans. Eller någon som är snäll och lättlurad och som inte förstår sig på elakheter. Om alla gör samma sak blir det till slut bara ett och samma namn kvar på listan. Åh, vilket bra idé.
Det ska jag skriva upp så snart jag har diskat klart. Skrattus bortus. Fint. Vad är det där? Vänta så ska ni få se. Skratta! Skratta, sa jag. Men du har sagt att vi aldrig någonsin får skratta igen. Nu får ni det. Skratta då! Men det måste hända något roligt, annars kan man inte skratta. Jaha. Ge mig pruttkudden, Fleming. Du som är så rolig, Fleming. Du kommer säkert på något. Hej allihopa. Mår ni bra? Har ni tänkt på det här med superskurkan Hjärta? Borde hon inte heta superskurkan Fjärta istället? Sånt som hon visar. Jag menar, vad äter människan? Lök? Ärtsoppa? Vi borde döpa hela den ondskafulla planen till Operation Fjärtfritt istället innan vi kvävs. Sluta! Nej, det säger jag. Täpp igen, skärta hjärta. Tack för ikväll, ni är med din underbar publik. Ni skrattar inte åt mig. Sprayen tar bort det roliga alls med roligt. Hur roligt det än är så kommer ingen att skratta åt det. Åh, äntligen är det färdigt skrattat. Klante Volante, uppdraget är ditt. Du får spraya alla barnen till tystnad, till skrattlöshet. Självklart, Hjärta. Allt för dig. Kom ihåg, inte för nära, inte för mycket. Överdosering kan ge katastrofala följder. Vad händer då? Katastrofala följder, Klante Volante. Men lyd bara mina order så går det bra.